Hej, jag heter Mattias Patrik Rickard. Ja. Du ärende. Hej, jag skulle vilja växa pengar från kron till jord. Om det går bra. Okej. Fyll i den här. Ursäkta, vad sa du? Jag sa att vi skulle upp till den här blanketten. Visst. Vänta. Skulle du växla pengar? Då står du fel kö. Gå dit till kassa. Förresten, vi stänger här nu.